God morgon! Dags för en ny vlogg och jag tänker att vi ska köra en liten helgvlogg. Vi ska åka ut till landet imorgon. Ikväll ska jag på myskväll hos Lojsan. Men först så ska vi på en liten frulle som Klara bjöd in till. Så att det är skitmysigt. Det blir verkligen en catch-up nu efter sommaren. Klara, jag, Lojsan, Moa, Gertrud tror jag. Så häng med! Häng med! Dagens outfit. Det är skittråkigt, regnigt väder ute. Men man får faktiskt ha kjol, framförallt långkjol. Jag ska inte ha de här skorna till. Men Klara ville låna dem till en bild så att jag har med mig ballerina som jag kan ha på mig. Mys! Vi är framme på Imse Studios. Kolla vad glad hon är. Nej men hej, välkommen hej. Gud vad mysigt. Tjena. Hej, alltså man ska ju ge sig fan på att det här är influencerna är tidiga. Alltså jag måste också säga, ja de är fan alltid tidiga. Men det här är de influencerna man kan lita på som kommer i tid. Hörde ni det? Det går att lita på. Pålitliga tjejer. Nu ska vi få välja 2 stycken porslinsgrejer var. Och det är omöjligt att välja. Det finns ju så mycket fint. Alltså jag tyckte den här var så cute. Och har typ lite smycken eller någonting på. Den var fin, visst. Men sen tyckte jag den här vasen var otrolig. Jag vet inte om man får välja en vas. Alltså det är en stor dag idag. Ja, kolla neråt. För det första så har Klara klackar på sig. Det här händer inte. Man bara, jag brukar inte alla klackar. Men jag har alltså fått Klara att byta om för att ta en matchande bild med mig. Alltså det är cute. Men det är det, alltså vi behöver dig. För Bea tjatar på mig. Att du vill att ni ska ta bilder. Och det bara, jag orkar inte gå ur mina sweatpants. Hörru Bea, hon blir bara arg. Och sen bara, vi måste åka mer, jag är så. Ja, jag tror inte att jag försöker. Hallå här då. Ja men hitåt känns ju nice. Ja, nu ska jag så säger Bea så här när jag posar. Ska jag försöka slappna av lite? Kom igen. Men jag och Klara brukade alltid när vi fotade mycket förut så brukade vi alltid säga så fort man kände, alltså blev full på bilden så bara, nu har du dåligt självförtroende. Nu får du fan snappa av riktigt osäker. Men det är när man står typ så här. Ja, man känner och jag känner inte, det här blir inget bra. Och du bara, jag skakar av och då blir de bra. Men det är bra. Get yourself girlfriends that boost you out of your rut. Alltså vi ska fota och Klara liksom på 10 meter har hon drällt smör över hela sin sprutat. Ja. Och du kan inte skylla på dina barn, det här är du. Det här är, alltså, ja det är alltid du. Den får in på kem. Jag får gå in på kem. Vi slänger väl in den i maskin. Den här. Det är Araki-jacka. Fotat klart med Klara. Alltså, får alltid lika mycket energi av att hänga med henne. Det är väldigt tråkigt att vi inte har hängt lika mycket på sistone. Men du vet, livet har ju verkligen gått i ett. Det har varit mycket bebisar för hennes del. Mindre för min del. Men vi håller faktiskt på att planera att vi ska åka till Marbella, hon och jag, till hennes lägenhet. Så att det ska bli mysigt. Vi hoppas att vi får till det i oktober. Jag tänker att vi får ta det lite spontant för att det är mycket som ska planeras in under hösten. Jag har lite andra grejer också. Men så mysig grej. Jag tycker också att det är så mysigt med Klara för att alltså, det är alltid väldigt mycket spralligt och att vi driver så mycket och bara skämtar och spexar. Och vi sa det, vi måste ha flamsresa för det är verkligen vår grej. Vi flamsar så jävla mycket och driver så mycket när vi är med varandra. Men hon är också alltså, så jäkla fin vän. Jag vet liksom att hon har, du vet, skulle backa mig och ha min rygg i typ alla lägen. Hon är så gullig, hon, du vet, hon lyfter den, hon är otrolig människa det där. Man bara kan varmt rekommendera henne. Gillade min outfit by the way. Den här jackan, alltså både tröjan och jackan är från Big Book. Och stövlarna är gamla från Stories. Och kjolen är från Jeff Avenue. Och den här jackan är så jäkla snygg. Men den luktar sådär fiskigt. Och alltså jag hatar när skinnjackor eller liksom fake skinnjackor luktar alltså dåligt pH-värde. Så jag vill liksom säga till folk jag sätter på bara, jag har inte dåligt pH-värde, jag lovar, det är jackan. Så jag måste hänga ut den på vädring för att Bea sa att det brukar hjälpa. Så lite linnevatten och hänga ut på vädring så får jag uppdatera om det blir bättre. Hur kan tiden gå så fort? Jag har spelat in ett samarbete. Och jag behövde sitta och pilla lite med så här admin-grejer med det. Alltså dels redigera det samarbetet. Och det är bara ett så här content-samarbete. Så att det är ingenting som jag ska lägga upp utan det är till kunden. Och då ville de ha liksom ett specifikt
typsnitt. Så jag började ladda ner det här typsnittet. Hitta en app där jag kunde lägga in typsnittet. För att det gick inte att lägga in typ i så här, de här vanliga CapCut och Splice. Och gud, nu får jag 1000 nålar i benen för det har somnat. Ja men ni fattar. Så att det var lite mäckigare. Jag fick liksom försöka lista ut hur man skulle göra det. Men kul att utmanas lite i jobbet. Jag vill faktiskt skryta om en grej. För att jag är faktiskt ganska teknisk. Tror det eller ej. Alltså typ alla mina både vanliga kompisar men framförallt influencerkompisar frågar alltid mig om så här IT-frågor. Typ så här, hallå, hur gör man det här på TikTok? Eller hur kan man fixa den här redigeringen? Eller bla bla bla. Och det är alltid jag som typ listar ut eller vet hur man gör. Så att kind of proud att de kallar mig IT-avdelningen. Så att IT-avdelningen har lyckats lösa. Det var även samma sak på mitt gamla jobb när jag jobbade på kontor. Då var det alltid jag eller min kollega Sofia som behövde så här hjälpa med IT-grejer typ. Och det första knepet som man alltid testar är ju, har du startat om datorn och testat om det funkar? Nej, ja, testa det. Och så funkar det typ alltid. Så man bara, det var inte så att man började kliva in i stora IT-grejer. Men ni hänger med. Jag kan faktiskt vara lite teknisk ibland. Jag har redigerat det, klockan har redan hunnit bli 2. Jag har inte ätit någon lunch så att jag tänkte värma på en matlåda. Och jag har fortfarande så mycket att göra. Jag har skrivit en liten to-do-list. Det jag fixat, jag behöver beställa en grej också till ett annat content-samarbete. Så jag måste välja ut plugin för det. Jag behöver spela in en grej här till YouTube. Man bara, det är absolut egen vilja. Jag vill baka en cookie till ikväll, till myskvällen. Jag ska iväg och köpa en skolpresent till Todd för att han har börjat 1:an. När blev mina kompisars barn så stora? Jag blir alltså mörkrädd höll jag på att säga. Den har jag spelat in. Men hörni, den här listan börjar sakta men säkert bli mindre. Det gillar vi. Lite carbonara rester och man kan aldrig få för mycket parmesan. Mums. Jag har svirat om till mjukiskläder. Jag har bakat min underbara chocolate chip cookie kaka. Eller jag har inte bakat klart den, jag har gjort smeten för jag tänkte att vi ska göra den hos Lojsan. Nu ska jag springa och köpa, se om jag hittar någon present till Todd. Men jag får köpa något till Tintin och Ted också. Men vi ses hos Lojsan. Vi är på väg, här har vi alltså smeten till min chocolate chip cookie kaka. Så att det ser lite skabbigt ut när man tar med det så här i en påse. Men oj så gott. Alltså vad köper man till någon som har börjat skolan? Det fanns ju, jag tänkte att jag skulle köpa typ suddgummin och målarblock och sånt. Men det fanns typ inte så mycket bra. Så att det fick bli lite presenter. Och då känner jag att jag behöver köpa till Todd och Ted och Tintin också. Så det fick bli den här till Ted. Ett litet pussel. Till Tintin. Och sen till Todd får ju lite mer då. Minecraft, Lego och 2 stycken klistermärksböcker. Ingen aning om det kommer gå hem, vi får se. Alltså förlåt men att Lojsan och Buster har skaffat en golfbil för att köra till förskolan. Legendariskt. Hej mina älsklingar! Coolingar! Får man ingen kram eller? Just det! Jag tycker jag så. Ska du göra så? Oj, vänta. Oj. Måste göra mig redo. Hallå, vem har börjat i 1:an? Jag. Vet du hur stolt jag är över dig? Så Han är fortfarande 6 år. Jag tycker det är så coolt att du börjat i 1:an så jag har köpt en liten börja skolan present till dig. Och självklart får ni också en liten sak. Men Todd ser lite större bara för att han har börjat 1:an. Men du kommer få en större när du börjar 1:an. Ja. Är det okej? Ja. Jag började ändå 3. Där är till Ted. Ska du få en present? Det är en stor grej. Det är en liten grej inuti men det är en stor paket. Och till Tintin. Yes! Minecraft! Lego! Nu är vi hemma hos Lojsan och Lina är här. Matti kommer snart.
Förlåt, men också så roligt för att Olina har ju lilla Theo och Gunnar som är en stor labrador. Att Olina frågade, ska jag ta med Gunnar, alltså hunden eller barnet? Vi bara, Theo såklart, barnet. Alltså vad många ska kompisar. Ja, jag vet. Jag trodde jag skulle fråga. Det hade ju varit roligt om vi dåliga kompisar, om de tycker att det är bättre med hunden. Family dinner. Nu byggs det Lego här. Todd, alltså förlåt, men Todd, du är så duktig. Du har ju liksom byggt utan instruktionerna. Jag fattar ingenting. Och så kollar vi lite film. Och nu blir det lite sushi. Gott. Egentligen brukar jag köra med bakplåtspapper, men det hade inte lagat hemma, så att jag kommer bara smöra den här formen lite. Och min otroliga smet. Så, och så trycker jag ut den. Todd, kom och sätt dig. Du lovade mig en sak, kommer du ihåg det? Vad kan du då? Att ni aldrig skulle sluta gosa med mig. För att ni blir så himla stora. Nej. Och då började jag gråta och sa så här, ni får inte tycka att det är töntigt att gosa med mig. För att ni har blivit Det stora. är töntigt. Men hallå, visst lovar ni mig att ni aldrig kommer sluta? Kanske så. Du sa det på FaceTime. Jag lovar. Du lovade. Lovar du det fortfarande? Så vill det också. Bra. Du vet att du är min gudson. Leka med fina saker jag fann. Nu ska jag natta de här två monstrena. God morgon lördag. Jag har varit och hämtat lite paket och jag har även hämtat mammas bil. För att vi ska ju, jag och mina syskon och partners och barn ska åka till pappas land. Det ska bli så mysigt. Jag vet inte om jag har sagt det, jag tror det. Men pappa var ju lite inne på att sälja landet i och med att han har flyttat till Kambodja. Men vi har fått honom att tänka om och har lovat att om vi liksom rustar upp det, så lovar vi att vara där ute mer och liksom ta hand om det. För han känner väl lite att så här, det bara står där och ingen tar hand om det. Och vi känner ju att det behöver liksom rustas upp lite för att det ska kännas nice att vara där. Så att jag är så taggad. Så att nu ska vi syskon åka dit. Vi ska typ mäta och planera lite vad vi vill göra för någonting. Prio är väl egentligen köket. Vi hade verkligen velat ha, alltså jag vet, lat grej, men vi vill verkligen ha en diskmaskin. För att hela grejen med att vara på landet är ju att man vill kunna göra så här mysiga temamiddagar och liksom roliga middagar och hosta och vara liksom mer än typ 4 personer. Och är man mer än 4 personer så är det fasen jobbigt att hålla på och diska allting. Speciellt om man vill göra typ så här 3 rätter. Så här, vi älskar ju att ha så här temakvällar och sånt på landställen. Så att då vill vi kunna göra det på pappas land också. Så att det är väl prio. Jag tänker att ni får väl hänga med lite. Men ja, jag ska packa upp det sista och sen ska vi åka och hämta Alexander och Hanna, min bror och hans tjej. Gänget är framme på pappas land och vi börjar redan nu bara, här har det varit nice med en grusväg. Jag tror att Alexander kommer hålla tillbaka oss och jag och Johanna vill Dream big, baby. Exakt. Det här huset ska ju absolut målas om i alla fall. Det är en sak som är säker. Alltså att pappa målade det grönt när liksom resten av husen är röda. Man vill att det ska matcha. Nej, usch! Varför? Oh my god, varför har vi möss här? De är jättesöta. Ja, kolla, de försöker rymma. Är det råttor? Det är väl en? Nej, det är 2. Det är skogsmöss. Det är skogsmöss. Kolla vad söta. Nej, de har trillat ner. Ska vi släppa ut dem? De måste ha Juni, vad tokigt va? Är ni beredda nu då? Jag har hittat ett nytt djur här. En liten groda. Hej grodan, sitter du fast? Nej men, kom. Hej, Vad har du 1, hittat? 2, 3. Oj, vad Akta, nu kanske någon på när som helst. Vad var det då? är det en liten minigroda? Är du stolt, Juni? Gud, vad cool! Ska du hitta någon säker plats där man kan släppa ut den då? Wouldn't lie to you, didn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. Förlåt, men alltså trädgårdsarbete är så jäkla mysigt när man gör flera. Man mår så bra av det här. Det är bara en groda, Alba. Ja, alltså det hade man ju aldrig tyckt var kul att göra själv. Men bara för att vi är liksom några stycken så blir det så mysigt. My heart starts beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me.
Vad sa du, Alba? Vad ska grodan Vad ska grodan? Amelia. Du sa Klara ju precis. Oj, är den läskig? Ska vi släppa ut honom? Ska vi släppa ut honom här så kan han bara klättra själv? Oj! Nej men gud, han hoppade! Oj, hej då grodan! Jag blev väldigt rädd. Ja, jag förstår det. Han var helt crazy. Nu röjs det för fullt här. Alltså, jag älskar, vi syskon har fått ett riktigt ryck. Så att nu flyger det saker till höger och vänster. Här har vi börjat samla pappas saker som vi är osäkra på. Vi har liksom börjat flytta på, så vi tänker så här. Hela den här soffan tar ju upp hela det här rummet. Så vad händer om man flyttar på soffan och ställer den så istället? Och så har man tvn här. Jag tror att det kommer bli så mycket mer öppet och så mycket bättre. Och sen vill vi bygga ut köket. Så här ser köket ut. Och då tänker vi om man skulle bygga ut köket så att det går hela vägen så. Alltså förstår ni vilken potential? Alltså we see it. Bastupaus. Gullig. Nu blir det bad. Leaving from St. Louis, headed for the coast. No telling when or if you're coming home. And half the time you knew me. Vi har bastat klart och jag och Jumpan, vad ska vi göra? Bajsa på oss. Nej, vi ska ju baka. Juni ska oss. hjälpa och göra min chocolate chip cookie kaka. Är du redo Juni? För det här kommer bli så bra. Booms. Cookie kaka. Kaka. Nu kör vi. Hallå tjejer, hur stort blir inte det här? Alltså det här blir så bra. Kolla på den här skillnaden, det är helt sjukt. Så öppet. De här ligger och mojar sig. Alltså förlåt, men bara de här underläggen gjorde att det blev så mycket mysigare. Men tänker också bort med de här fula stolarna. Förlåt pappa, jag vet att du älskar färg. Bort med de här fula gardinerna. Alltså the potential. Måla den här så det blir vitt. Jag tror att det blir så bra. Men bara att öppna upp så här var ju dröm. Som ni såg så bakade jag lite scones i morse. Vi hade inte tillräckligt med smör så att jag fick baka med crème fraîche. Men det blev faktiskt helt okej. Godare med smör dock så att... lesson learned. Men vi hade inte tillräckligt. Och alltså jäklar vad det... Det kommer ju vara ett litet projekt det här med att ta tag i stugan. Men det känns som att det finns potential. Nu blinkar batteriet här så att jag tror ni kommer dö. Men jag tänker att jag säger hej då här nu. Och hoppas att ni vill hänga med på den här renoveringsresan. Jag tror att det kommer bli så roligt. Och det kommer bli så nice förhoppningsvis. Köket blir prio 1. Vi ses nästa vecka.